Nissan GTR mot SL Black Series. Är du redo? Då vinkar jag. Jag är redo. Ja. I slutet, men han måste ha missat i början. Jag hade inte tryckt in R-lägen här, så den växlade automatiskt, gjorde den. Jag ville ju styra det själv. Så de första växlingarna gjorde den själv, bilen. The second generation of the Nissan GTR has 530 horsepower instead of 485 horsepower. Here it will race the Mercedes SL65 Black Series with 670 horsepower. It is the Nissan GTR's 7-speed double clutch, which shifts in 0 time, versus the 5-speed automatic gearbox of the SL65. The SL65 has 670 horsepower compared to the Nissan's 530 horsepower.